tickar för fullt, det har gått 5 sekunder. Han ska möta Marcus Erlebrand. Och nu kommer det jag sa tidigare. De här två bryter om finalplats mot Torbjörn Andersson. Det imponerande att se Marcus Erlebrand på minst 70 kilo. Så här, brytandes om finalplats. Marcus Erlebrand i svart, Jämtland Ernsport. Andreas Johansson, Kiruna, blått. Den som förlorar tar bronset, den som vinner går till final mot Torbjörn Andersson. Direkt efter den här matchen kastar vi undan ett bord och drar igång med finalen. Börjar från lättare. Domarna har på mig att du ser båda tumknogarna. Händerna ska vara mitt på bordet och handlederna ska vara raka. Ingen match startar förrän det är rättvist och rakt. Det finns olika taktiker i anbrytning. Antingen tar man lös grepp eller så tar man i att man orkar. Och här ser det ut som det tas i. Seger till Kiruna, Andreas Johansson. Han ska alltså möta Torbjörn Andersson i final. Om en stund. Här är kamp. Det finns kanske ingen som hejar från kommer från med klubbarna. Strömbrytare, rulebrytare. Seger till Kiruna. Andreas Johansson. Uppgörelse. Johan Backman tog en seger där. Nästa par ut. Marcus Erlebrand, Andreas Johansson. Vi vill upp. Kim Mikkelsen och Anders Svensson. Anders Svensson mot Kim Mikkelsen. Upp på bord nummer 1. Seger till Andreas Johansson. Kent Henriksson, Kalle Kvarnström. Alltså gör sig redo att ta vid bord som är ledigt för hur. Vi kör alltså en herrans och peppa-variant här i vänster. Vi blandar friskt. Man har en chans allt som allt. När man åker ut så förlorar man. Man har alltså inte en ytterligare en chans som man har i gott vanligtvis närmbrytning. Lille Torbjörn Andersson, lättast vid bordet på 75 kilo, längst ut till vänster. Går segern till P.O. Svedberg. Nästa på tur att göra sig redo är Joar Backman och han ska möta Andreas Johansson. Segern gick till Ralf Johansson. Kent Henriksson. Nästa på tur är Jonas Hellström mot Anders Svensson. Bryter nu på bord nummer 1 gör Andreas Johansson och Joar Backman. Anders Svensson och Jonas Hellström. Och redo kan P.O. och Ralf Johansson göra sig. Andreas Johansson.
Ralf Johansson. Mästermöte igen. Men nu är det vänster här. I den här klassen finns det ingen tvåa, bara en etta. Och segern gick till Jonas Hellström. Byggda av Kent Henriksson och Andreas Johansson. Upp på bord nummer 2. Som sagt var, det finns ingen 2 och 3 i den här klassen, bara en etta. Finns det intresse kan vi ju lämna kvar vinnaren sen och så ser vi hur många matcher de står på raken. Så får vem som helst testa dem. Damernas och herrarnas. I vänster här. Det finns alltså bara de här 4 tävlande kvar som ni ser på scenen. Det är allt som finns kvar. Nej, vi har Jonas Hellström kvar. Kom igen, Theo! Seger till Kiruna. Andreas Johansson. Seger till Ralf Johansson. Ja, nu är det alltså Jonas Hellström och Andreas Johansson. Vi ska bryta om vem som ska möta Ralf Johansson. Som sagt var, det finns ingen 2 i den här tävlingen, bara en etta. 2:an, den som ska bli 2 kan åka ut tidigare. Det är ingen sista plats heller. Det är många det. Exakt, alla blir sist utan den som vill.